att... Snälla! Ja, det går bra. Grymt! Men turas om i fejafejsandet. Bluey, det gäller dig alltså. Ja, mamma. Turas om såklart. För ni vet vad som händer om man inte gör det, eller hur? Ja, vi vet vad som händer om man inte turas om. Vänta, gör vi det? Hej! Hej, Muffin! Hej! Sluta! Du ska turas om! Det här avsnittet av Bluey heter Feja Time. Är det min tur att få måla på skärmen snart, Bluey? Ja, men får jag måla färdigt först? Okej. Muffin, är det min tur? Inte än! Muffin! Hej, tjejer! Hej, Fossa Trixie! Mufflan, se nu till att du låter Sockan få rita lite på skärmen, okej? Men jag är inte färdig! Muffin! Sockan, gå bort! Tjejer, jag hinner inte med det här just nu. Jag måste chilla iväg en stund. Jag kan ta över. Ja, är du säker? Ja, ja, jag ordnar det. Ungar, turas om med den där, annars kommer jag att ta bort den. Va? Okej, alltså, inte ta bort den, men... Du, jag ordnar det. Nej, jag fixar det här. Gå och gör din grej. Ja, okej. Är du säker så? Okej, jag sätter ett larm på mobilen. När den ringer, då är det Sockans tur. Är du med på det, Mufsan? Bö! Jag tar det som ett ja. Jag ska bara rita några moln. Vitt moln. Då så, Mufsan. Larmet lät. Nu är det Sockans tur. Ja! Jag måste göra klart min cowboyhatt. Du måste inte göra klart din cowboyhatt. Du måste dela med Sockan. Men jag vill göra färdigt min cowboyhatt. Mufsan? Muffin Healer, ge skärmen till din syster nu. Men jag vill ju rita en cowboyhatt! Bara ge henne den, Muffin! Nej! Muffin Cupcake Healer. Cowboyhatt! Om du säger cowboyhatt en gång till, då blir det timeout. Cow... boy... hatt! Okej, det var droppet. Nu blir det timeout. Oj då. Hur är det, Muffin? Muffin, sluta sprattla. Sådär, nu får du sitta där och tänka på vad du har gjort. Nej, jag vill inte! Jag är ledsen, tjejer, men Muffin turades inte om, så hon får inte feja tajman mer nu. Okej, farbror Frans. Hon måste lära sig att alla andra har lik... Men... Muffin! Hon har min mobil. Muffin, sluta använda min mobil på momangen. Han kommer, Muffin! Muffin! Att du springer ifrån mig gör bara saken värre! Kom tillbaka! Muffin, du får inte ta din pappas mobil! Får jag visst! Då ska jag gömma mig! Under sängen! Okej! Hjälper inte Bingo! Varför inte då? För hon får inte springa iväg så där. Hon har timeout för att hon inte turades om. Men det där är min ukulele! Du lånade den till mig? Ja, för jättelänge sen, ja. Jag spelar fortfarande på den. Muffin, du lägger på en gång, unga dam! Nej! Okej, men då avslutar jag hela samtalet nu. Okej, Muffin, det här är din sista chans. Lägg på och kom ner hit nu. Hörru, ta bort den där. Nej, nu. Var är du? Okej, du är under en säng. Jag ser inte vems. Men så många sängar har vi inte i huset, lilla gumman. Nu kommer jag. Muffin, han kommer hitta dig nu, Muffin. Kan du inte bara ge honom mobilen? Nej, berätta om ni ser honom. Han är inte där, men jag tror inte vi borde hjälpa dig, Muffin. Är kusten klar nu? Kusten är klar! Ta dig! Oj, vad är det här? Vad håller de på med? Farbror Frans jagar runt Muffin. Ja, det är typiskt Frans. Kom tillbaka, Muffin! Spring, Muffin! Pappa! Wow! Okej, såg jag då? Det ser inte ut som du tar hand om det. Hörni. Vi kör inte med timeout längre. Va? Sen när? Jag läste en blogg. Det har du inte sagt. Fast du är aldrig här. Alltså, hörni. Frans, låt mig ta över bara. Nej, Trix. Jag sköter det här. Jag vill också uppfostra dem. Ja, men då måste du göra rätt. Fast jag gör så här. Hörni. Ungar, stäng av det där nu. Men vi ritar ju saker. Okej, men kan vi stänga av ljudet? Ja, det kan vi. Du turas inte om att uppfostra. Är det den här? Det är inte meningen. Nej, pröva den där. Om du säger nej, sak, den var det inte. Om jag säger något annat så blir ju ungarna för vi... Ni kan sätta på ljudet igen när Frans och Trixie har pratat färdigt, okej? Okay? Ja, pappa.
Muffin! Muffin, jag måste verkligen råda dig att stå still på en gång! Lyssna på din far! Vi delar på oss! Bra idé! Va? De samarbetar! Muffin, kom genast hit! Nej! Reparera! Mamma gömmer sig bakom soffan. Vilken soffa? Bakom soffan. Vi har en massa soffor! Den soffan, där borta! Ta dig! Muffin! Muffin! Nej, min mobil! Oj, hoppsan. Förlåt, pappa. Muffin? Ja. Time out. Okej. Färdig! Oj, wow, vad fin sockan. Tack. Får jag rita nu, Bluey? Såklart, kör. Tack. Det är lugnt. För vi vet ju vad som händer om man inte turas om.